Hej allihop! Det här är min första video. Det blir lite konstigt nu. Men som ni ser spelar jag in här. Det här är den nya skapelsen. För jag är inte honom. Om den har släppats ut. Det. Oj. Jag måste gå och lägga mig. Kolla där. Klockan då. Det är till min hallon. Nu är vad det är tack. Ja, där. Där. Nu kan jag ta på mig. Jag vet utforska kanske. Jag tror att det inte blir idag för jag är inte pappa med mig. Det här blir lite sånt här. Thank you.
Stop me.
nothing freaking good to them. We'll start a pink pepper if we can. People like here looking flooded in the element dult hultel alle till hultult all till looking to element dult hultel all till looking to the sådana, sådana, sådana. Sådana, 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 sådana plock. Det där är jättesötgat. Jag hade det förut. Det där är jättesötsyn. Och här finns en herra som är ute. Jag ska bara visa er en sak. Jag kommer att spela in videon när pappa ska vara med. Jag kan se här en massa saker som vi behöver för att bygga. Och så kan vi ta den till. Här finns det saker, typ där, där. Liv, speed, jetpack, så kan vi gå bara. Här finns det en liv i sak. Jag vet inte ens visste att jag hade där någonting. Och här är någonting. Åh, ja. Det är allt. Jag brukar kunna sätta ut dem där. Visst ut.